was told you wanted to speak with me? Yeah. I got something you're gonna love, but it's gonna cost you. Well, you don't make those decisions. I do. Double. No. Triple. We're done here. God damn it. Sit down, will you? This is serious. I've got something serious for you, but I need to get out if I tell you. Out? Out of the city, out of the state, hell, even out of the country. Steady on, cowboy. Tell me what you've got, and then we'll talk. I've always been fair in the past. Yeah, you have. But this is something different. I'm sure you guys already know about some dodgy-ass shit going on at the port. We might. Yeah, that's what I figured. Well, I happen to know a guy who knows a guy who works down at the port. He told us about the shit that's going on down there, the stuff that's coming through. We're talking about a supply chain that runs from South America and up into Canada. Everything on the West Coast moves through Los Sueños. Drugs? No, man, bigger. Guns. Big guns, and lots of them. They're coming in on these big Russian ships. It's the biggest unkept secret on the docks. Everybody knows it's going on, but they've all got the common sense not to say anything about it. Interesting. So what makes you so stupid to do it? I'm in trouble anyway, and I need out. Like I said, I need out. Out! We'll see. When's the next shipment coming in? That's just it. They're always coming in. Day or night, it's just a constant stream. But tomorrow night, that's the motherload. They got everything coming down to work. I'm talking about the biggest shipment they've ever had. It would be a fucking gold mine for you. Forgive me for not jumping with joy. Something about this doesn't feel right. Jesus, sweat, man. This is real. The realest thing ever. You've got to trust me. I've never given you the wrong advice before. I'll make some calls and ask around. If this pans out, I'll be in touch. Now, scram before someone recognizes you. Yeah, it's me. I've just gotten word on something that's going to interest your department. Meet me at the usual coffee house at 15. All right. I know we're not used to such a crowd, but here's the deal. This case is something that we've all gotten our toes wet on for the last year or so. Thanks to conversations between Reed and some agents across FISA and other agency teams, we've managed to get enough intel to form a picture of what's going on. Following information gathered at the Caesars car dealership in North Hills, we understand that there's a significant transnational deal going down tonight at Port Hoken, right here in the city. Seems that a group of local arms dealers have been stockpiling large quantities of modified weapons to be sent to cartels and smugglers in Mexico, fueling tensions along our border. This group is using a series of Russian container ships to haul cargo all across the western seaboard. We've located and traced cargo arriving in Vancouver and all the way down to Colombia. This is a big operation. We estimate over $1 million worth of product every few weeks in exchange here. It's been going on for quite some time. Most, if not all, of the cargo is coming out of this singular point of exchange at the port of Los Sueños. Now, we're not entirely sure where the cargo is being held. The port is a busy place. It's running day and night. There's a lot of fucking activity going on, and it's about 7,500 acres of space. However, we've managed to isolate it down to three terminals. Reservation Terminal A, or Warehouse 1 area, Terminal D, and Terminal J. LSPD will take Terminal A, HRT will focus on Terminal D, and ATF is on Terminal J. THU will be on standby for aerial support, but we want to keep this quiet until shit goes down, so expect a 10 to 20 minute delay, best case if the weather holds. We're looking at the worst time to launch this, folks. Antonio is making landfall tonight, it's gonna get bad. Now, rather than slow things down anymore, each of your individual leads has the exact details of what we're doing. They'll brief you all individually as you head out. I don't think there's a need for me to stress how important this mission is. Gear up! Report back to your element leaders in the garage in 5 minutes. Alright, plocka fram den tysta utrustningen. Att köra det här högljutt kommer inte fungera för oss, så vi utgår helt enkelt från att vi kör tyst här. Plocka med ljuddämpare och nattkikare. Öppna dörr.
Ja, det verkar inte vara någonting här. Vi kollar de andra containerna bara för säkerhets skull. Ja, det är okej här. Vi fortsätter. Vad är det då? Kontakt, kontakt! Jag rör mig! Hanterad! Misstänkt Gripen! Ser inget vapen. Vi går vidare till nästa... Hantera hot. Ja, helvete. Entry team to talk. One suspect down, requesting immediate medical. Det här stället är mycket välbevakat, mer än vad vi väntade oss. Vi har en container här, öppna. Vi har droger. Rapportera in positionen nu. Gå ner på knä. Ja, inte under de här omständigheterna, det kan jag garantera. Vi går in. Klart. Det är ingen här. Fan vet vad det här är för någonting. Vi fortsätter in. Ja, det är en genväg i alla fall, men... Följ mig. Klart. Hanterade vi den misstänkta. Där har vi en till. Borta vid Blue Fuel terminalen. Vi rör oss ditåt. Vi tar hand om den första. Kanske lika bra. Vi tar eld inifrån. Take me. Bra jobbat. Jag går in. Hantera bevismaterial. Här tjommarna verkar inte vara sådär jätteglada i att hantera honom. Hot hanterat. Fortsätt. Klart här. Police, down on the ground.
Okej, det här är bara en sidoingång. Vi kan fortsätta tillbaka in hit och se vad vi kan hitta. Klart. Det är ingen här. All right, vi rör oss tillbaka. Byggnaden är säkrad. Fortsätt hålla koll efter markerade container. Det är lite upprörande att de är så tydligt markerade. Det får en att inse att de inte känner ett behov av att vara diskret ens. Vi går mot Sea Hide härnäst. Put your hands up. Down on your knees. Get on the ground now. Hantera civilperson. Jag går in. Klart. Granat kommer. Enter and clear. Gå in. Kör. Check the threshold. Hands up, down on your knees. Ta hand om honom. Empty over here. No contact. Turn around and stay still. Calm down. Griper misstänkt. Bra jobbat. Copy that. Trailer's incoming. Fall in behind. Move in and clear. Done. Gå ut den vägen. Easy to move. Hantera hotet. Empty over here. No contact. Hantera vapen. Kom hit. Hot hanterat. Suspect is incapacitated. This is Talk. High ground to Talk. Suspect is deceased. Talk to high ground. Affirmative entry. De hade gamla K-pistar från Vietnamkriget. Det är trevligt att de inte hade någonting bättre. Laddar om vapen. Sätt spräng och gå in. Kör. Återvänd till mig. Ni har spritt ut det för mycket. Talk to entry team. Medical assistance is standing by. Granat kommer. Granat kommer. Okej, vi klarar det här. Det är ett rum vi redan har varit i. Håll utkik nu. Hantera vapen. Misstänkt hanterad. Har någon som ropar okvädningsord åt oss. Du går in. Eller går ut snarare. Det
lätt att missa att det här är en egen byggnad när man har bildförstärkare på. Klart, klart. Håll er borta från fönstren om ni kan. Kolla andra våningen. Klart. Vi har ett torn där inne. Kan vara värt att kolla det tornet, ärligt talat. Vart kommer eldgivningen ifrån? Jag ser honom inte. Kriterier, jag ska se honom. Han går höger. Vi hanterar tornet först. Vi kan inte tillåta att det står någon där uppe och rapportera in våra rörelser. Kom igen. Fin översikt man har av hela stället. Det är bara att vänta och se om någon börjar skjuta på en. De verkar ju för sig inte göra det, så vi är väl okej tills vidare. Vi har en liten byggnad där nere som vi skulle behöva ta en titt på sen. Men jag tror att vi fortsätter med att kolla den stora byggnaden tills vidare. Och sen så går vi ut och tar resten, okej? Okay? On me. Behind you. Kom ihåg, vi hade ett hot här. Långt bort till höger, om jag kommer ihåg rätt. Oklart om hotet nedkämpades eller inte. Så fortsätt bara framåt. Och var försiktiga. Rapportera in varje suspekt. Turn around, don't get up. Hantera misstänkt. Fan, han skrämde livet ur mig. Talk. One suspect in custody, compliant. Talk to entry team. Roger, entry team. Great work. Keep going. Kontrollera. Jo då, vi fick honom. Fan, jag är träffad. Stay on me. You got point. Cuff him. Hantera honom. Jag har honom i siktet. Försök han någonting så... Arrest him. Ta hand om honom. Cuff him. Restrain him. Vi kan inte låta honom... fan också, nu bröt vi i siktetslinjen. Ladda om. Ta hand om honom. Det betyder inte vänd honom ryggen. Täck mig då. Hantera bevismaterial, sprid ut er. Skytt vänster, skytt vänster. Han försöker antagligen gå runt oss. Provide support on me. Got point. Vi har tappat bort honom. Hanterar hot. Så ja.
Fortsätt kontrollera allt eftersom vi går förbi. Vi har varit här. Vi fortsätter varvet runt, se om vi kan återfå kontakten med vår misstänkt. Provide support. Behind you. Hittar vi honom inte så får vi utgå från att... Ah! Han är hanterad. Yes, vi har honom. Bevismaterial hanterat. Belly of the beast. Okej, förbered en granatkastare för det här. Suspect is down, but breathing. Laddar en granat. Fan är det här för ställer då? Vill jag ens veta. Det verkar i alla fall som att de har varit tillräckligt etablerade här för att kunna ha byggt en liten bas. Min pickbox verkar sluta fungera. Jag repeterar, min pickbox verkar sluta fungera. Jag får ingen fungerande laser. Ingenting jag gör verkar få igång den. Så vi fortsätter med rödpunktsikte. Police, get down! Vad fan är det här? Get down, I wanna see hands. Turn around. Misstänkt hanteras. Hurry up and get us out of here. Helmet to talk. Lead to talk. Evidence bag. Verkar vara någon slags alltså, laptops, är de, jag vill inte ens tänka på det, budar de på sakerna som finns i, ner på marken era förbannade jävlar. Täck mig. Vi har tre misstänkta här. Du kan inte ta det till fängelse. Om du inte kan ta det till fängelse, då kanske du inte ska syssla med sånt här. Let go. Element, keep your hands up. One civilian detained. Talk reporting. Stay here. Copy that. Trailer's incoming. Element, talk. Good to go. Talk. Turn around and stay still. Copy. Keep your hands behind your back. Don't leave me alone. Civilperson hanterad. Inte för att jag tror att de är så mycket civilpersoner om de hänger här inne. Vi öppnar dörren. Helvete, vad i helvete. Kom igen, vi fortsätter. Jag tror att vi har i alla fall hanterat den här delen av byggnaden. Så det kan vara så att vi bara behöver fortsätta rensa resten av stället. Vi går ut igen. Jag såg en byggnad som det verkade som att vi inte har varit i. Vi kan gå till den byggnaden och samtidigt så kan vi börja ta en titt på containerna. Var försiktiga bara. De måste veta att vi är här nu. Och se, från tornet så var byggnaden ungefär klockan 10, klockan 11. Vi rör oss längs med sidogatorna här. Grabbar, är det för mycket begärt att ni faktiskt hänger på mig?
Här har jag gått i all min ensamhet medan ni verkar ha... Fan, var är ni någonstans? Bra, ni är i alla fall på väg. Min packbox är fortfarande trasig dock. Ah, där var ni. Bra. Vi fortsätter. Instinkt hanterad. Vi fortsätter. Chem light out. Down on the ground. Move. Sätt en ram på den där och få in en flashbang. Yes, det verkar inte finnas så mycket här. Bara ett temporärt kontor. Fall in. Right with you. Okej, vi behöver hitta lite vapen och sen så behöver vi gripa alla misstänkta. On my six. Got your back. Här har vi ytterligare ett bortglömt vapen. Dock så letar vi efter några fler. I storleksordningen några lådor av dem. Men de verkar inte finnas åt det här hållet i alla fall. Det finns inga container här. Antagligen är det bara som en, har de bara använt det här området som en lämplig bas för vidare exploatering av området. Här, jag har hittat någonting. Bingo, vapen. Jag har hittat ytterligare en container här. Bil. Ja, bilsmuggling är någonting som Skatteverket säkert vill ha åsikter om, men vi bör inte ha det. On me. On your six. Känns tamt i sammanhanget. Å andra sidan, jag gissar att bilsmugglingen finansierar en hel del av det här också. Om det nu är en bil de smugglar. Var är hotet? Rapportera, var är hotet? There. On my way. Stay on me. I got you. Här har vi varit. Jag kommer ihåg den här platsen. Det är ändå en liten fördel att våra klienter här har sån annorlunda smak. För det innebär att man kommer lätt ihåg de platser vi har varit på. Move in and clear. Ready. Police, get your hands up! Get down, I wanna see hands! Ta hand om honom! You're in my spot. On me, move. Restrain him. Ta hand om honom. Han har ett vapen. Arrest him. Turn around. Stay still. Jag har honom.
Yes, det var den sista. Vi tar en vända till, se så att vi inte har missat någonting, okej? Start a search. Här, jag har hittat någonting. Ah, helvete. Talk. We have a container full of women. We need Thames down here right now. Copy that, entry team. EMTs and trailers. This is Fiza. Stand down and shut that door, entry team. We're sending a unit to secure the container and its contents. What? We're not leaving them like this. Close the doors. Unless you want to interfere with a federal investigation, I suggest you shut the door and lock it behind you. Do your job and proceed with your mission. Understood? Understood. Put the other guy back on. We'll talk later. No, we won't be. Fiza out. Entry team, you are cleared to proceed with the mission.